I hjärtat av Norrköpings gamla industrilandskap reser sig en byggnad som bär på både historia och mystik. Värmekyrkan, en mäktig tegelkatedral som stod färdig år 1927, var en gång stadens kraftcentral. Men bakom de tunga väggarna döljer sig något mer än bara maskiner och industrihistoria. Många säger att själarna från den gamla arbetsstyrkan aldrig riktigt lämnade. Så på fullaste allvar. Fatta vad som hände nu alltså. Nej men alltså, Nu nu börjar jag tvivla på mig själv och min kropp. Men alltså jag vet ju att jag inte har rört på det. Det är helt sinnes. Gott här. Men har vi haft gått till mörker? Ja, det har vi ju. Ja, Nej. det ser ut som att de kommer från källan. Nej, alltså sluta, jag får gåshud. Nej men de kommer från källan. Lägg av. Nej, De jag får kommer gåshud. definitivt från källan. Ja. Åh, fy fan. Nej, sluta. Nej. Skämtar du nu eller? Nej men de kommer ju från källan. Det är ju därifrån de kommer. Hör Nu du måste vi- knackningar nu? Ja, det knackade som bara den här när jag kom. Min första känsla av att kliva in här är alltså vilken mäktig lokal. Och samtidigt så känner jag att vi har ju ingen historia att gå på, så att jag vet inte riktigt hur vi ska utreda, men det blir en utmaning. Har ni varit ofta här på Värmekyrkan eller? Jag har varit på några partyn. Jag har några tillställningar har man Ja, ju. med lite fest och Hunnit lite med. Ja, sådär. ja men så är det. Men då lägger man ju inte märke liksom till det här på sånt. Nej, men precis. När man ser det här tänker man ju inte på då. Nej, det är så mycket folk. Ja. Ja, nej, men det är jättefint. Klart jag har förväntningar. Alltså, vi är ju här för att känna saker. Jag vill ju känna så mycket som möjligt. Allt liksom är ju välkommet känner jag. Alltså, spännande. Men vi ska göra ett EMF-svep så vi har tagit med oss våra EMF-mätare. Och de funkar ju så här när vi sätter på. Så kalibrerar den ju först. Har du din telefon på flygplansläge? Jag menar här i närheten är det ju alltså Nej. Inte jättemycket, men det, alltså, vi vad har... är det som kan... Jag menar den där är ju för lång. Om det där är något elgrej så är den för långt ifrån. Ska vi prova? Vill du ta en också Ja, Tina? jättegärna. Vart trycker jag på den då? På Här i mitten. bara? Så. Alla är ju helt... Alltså inför den här utredningen så har vi ju för första gången inget som helst att gå på. Vi har ingen som har varit här utrett och vi har inte hört så mycket historier, alltså spökhistorier kring vad som skulle kunna finnas på den här platsen. Så det känns som att det verkligen är öppen dörr. Vad som helst kan hända. Eller inte. Och det är så kul. Men du som är lite teknisk sådär och håller på. Jag tänker elskåpen fattar jag för de är ju på. Men de är ju nu längre bort här. Men jag tänker även om det är högtalare och sånt. Ja, vi har ju ett... Stängda, det är ju det. Här har vi en router. Ja. Den ger ju utslag. Ja. Men hur långt kan den ge utslag? Ja, det är då? det. För jag står ju här. Och sen har vi en ljudanläggning. Jag vet inte hur mycket den... Men det är det jag tänker, men den är ju inte på. Ja, fast det blinkar ju någonting. Ja, du tänker så ja. Men det är också här var det lugnare. Var det lugnare där? För här är det Ja, nu börjar den flickra här också. Jättemycket. Det blir Nu står mer vi liksom utslag. mitt i rummet. Här, Det blir mer utslag när jag går ifrån den där än när jag står nära. mina förväntningar på kvällen är... Jag försöker att hålla nere dem. Det är klart jag vill uppleva massa. Men jag vill heller inte bli besviken. Men jag är ändå taggad på att se vad som händer när vi släcker ner. Så. Och den här REM-podden är ju en inbyggd mjukvara i. Den här är framtagen för att inte störas ut av såna här saker. Så vi startar den. Så kalibrerar den.
så. Och så ska den bara ge utslag om det kommer en ande eller människa i närheten av den. Mm. För om vi tittar... Nu är den också grön. Det är jättemärkligt. Eller? Det här är ju skumt. Det här är jätteskumt. För om man tänker rummet, alltså då är det, om det är elektronik så är ju det överallt. Alltså i sånt fall. Då borde det ju visa mer när man håller upp mot skåpet där. Än när jag står här mitt i. Om jag provar att gå bort en gång. Jag backar också, ska vi se. Börjar det röra sig nu när vi går Ja, bort? lite grann. Min gör det i alla fall, den till höger här. Den blinkar på 2. Om vi har någon ande här, så gå fram till de här som lyser. Och du kan ta på den här metallpinnen som sitter där. Där ger den ju utslag. Ja, det gör den ju. Men inte där. Men då känner jag spontant att vi borde ha kanske en Ouija-session där. Där det inte ger utslag. Här är det ända upp till den röda. Ja. Ja. Ja, för där det inte ger utslag är vi vill att det ska ge utslag. Här ger den ju utslag. Ja. Men ponera nu då, för att ta på sig foliehatten, så skulle det kunna vara så att det är hur mycket andlig aktivitet här alltså som helst. Så är det ju. Eller så är det precis som vi antar nu, att det är mycket elektricitet och grejer. Jag går in med ett skeptiskt sinne. Så Ja, jag men tänker att det är precis. teknisk utrustning. Och så vi har ju alltså belysningar, vi har liksom ännu mer belysning, vi har en ljudanläggning. Alltså jag tänker att vi släcker. Ja. Jag tänker att vi måste göra det nu. Och se om det håller i. Släcker ner, Tina. Ja. Ja. Vi gör det. Men vi kör en Ouija-session. Se om vi får igång brädet den här gången. Ja. Alltså det häftiga är förra utredningen när vi körde. Vi fick ju ingen rörelse. Nej. Men efteråt så lät vi den vara öppen och vi fick ju rörelse. Ja. Alltså fotstegen, Ja. ljudet. Det var ju jätte häftigt att få höra efteråt. Ja, men Det är så konstigt tycker jag. Ja, jättemärkligt. Det går inte att förklara det. Nej. Det finns inte en möjlighet. Nej, men jag tänker så här att vi välkomnar ju om det finns några andar eller själar eller kanske några som har jobbat här eller väl har varit i de här lokalerna, att de är välkomna. Då börjar vi bara. Nej, men vi kör. Vi bara kör. Ja. Gör ni någonting? Nej. Vad heter du? Det känns som att den pulserar. Ja, eller hur? Den rörde ju på sig direkt. Ja, Vad konstigt. det var inte du. Nej. Var det du då? Nej. Alltså nu har vi precis haft en Ouija-session och det var bland det sjukaste jag har varit med om. Nej men alltså, den här planchetten rörde sig så många gånger, så mycket. Jag behöver tvivla på mig själv och min kropp. Men alltså jag vet ju att jag inte har rört på det. Det är helt sinnes. Det som är så häftigt är ju att här har vi ju ingenting att gå på. Nej. Nej, vi har Alltså ingen. här har ingen varit, vi har inga spökjägare, vi har inte sett några filmer, inte någonting. Nej. Knappt någon historia går att hitta. Nej, och ändå så är det så här mycket har det inte känts på något annat ställe Nej. som här. Nej, det här är ju sinnes. Det är sinnes. Ja, Men jag för det kan är inte... som- Men jag känner mig inte orolig eller rädd eller någonting. Varför Nej. gör jag inte det? Det fattar jag inte. Då måste det vara vänliga energier här. Ja. Jag känner inte att jag blir rädd på något sätt. Nej, men varför vill de att jag ska få ont om de är snälla? Ja, men de precis, vill för det som bekräfta att de tittarna har- inte fick se, alltså Ja. kameran var ju avstängd.
Men du började få ont i armbågen? Ja, men du vet den här nerven som är precis. Ja. Alltså det så väldigt ont och det pulserade verkligen. Och den höll på ganska länge innan jag sa någonting till er ju. Och så fortsatte den. Och där var ju precis efter att Mandy såg skuggan här i hörnet. Jag tyckte att jag såg en skugga, alltså som att någonting tittade fram. Ja. Men det är också, jag vet inte om det var som någon person gick utanför fönstret. Och sen när vi sa till att sluta, håll fast dig eller så här, släpp Emily, så slutade det göra ont. Ja. Men vad är det då? Och det kan, alltså logiskt tänkt, det kan inte vara någon så här form av placebo, alltså så här, när man säger till att hjärnan då slappnar av. Nej, du tänker så. Nej men alltså jag tänker att jag tror ju inte på det här säger jag. Just det. Vad gjorde Nej, vi där men uppe med Ouija-bordet? Du måste ju börja tro nu. Ja men alltså sluta nu. Men det är jättekonstigt. Nej, men alltså, men det är jag kan absolut inte förklara de här grejerna. Nej. Men också så konstigt. Visst, man kan ju få ont i en armbåge. Ja. Absolut, men det var så starkt och pulserade så länge. Och sen så när ni säger sluta nu så slutar det. Det kan ju inte min hjärna fabricera. Nej. Det är ju jättekonstigt. Ja, Och nu är det ömt som att du vet, det har släppt precis någonting som har... Och det är ju för att de vill visa att någon är ju här och vill liksom förmedla det. Och vi känner sådana energier i det här brädet så det är så häftigt alltså. Och vi har ju satt på musik också och det tror jag får våra energier att verkligen liksom bubbla. Jag känner att jag har gåshud från tårna ända upp till huvudet. Det är helt otroligt. Nu är jag taggad alltså. Får se Tina. Tina säger igång. Ja, nu är min igång. Du har hittat massa funktioner. Ja gud, det var ju värsta disco-belysningen. Yes, men då har vi satt upp ett övervak på Ouija-brädet. Förhoppningsvis så fångar vi någonting, vem vet. Men ska vi gå ner till nedervåningen då? Jag funderar på om vi inte ska krypa ner i källaren. För där kan ju inte, om det är något wifi, tänker jag kan inte komma Nej, där nere i källaren. där tror jag inte det finns någon elektricitet Det är överhuvudtaget. väldigt unikt då om de ska täcka den. Verkligen. Och så tittar du till vänster igen sen. Ja, där är kaklet. Nej, men det här är ju duschar. Ja, visst är det det. Ja, här är duschar. Ja. Det är ju Nej, men vad är det för fler spikband här också? Ja, de har försökt renovera kanske. Ja, de har ju satt upp det här i efterhand. Ja, det där är ju senare. Men det är inga avlopp va? Eller där har det kanske varit. Ja. Så här måste de ha haft duschar. Ja, det var där kaklet var. Här, det var äckligt alltså. Luktar konstigt där nere. Ja, fuktigt och rått liksom. Jag undrar vad de har haft här. Ser du? Ja. Det rinner liksom vatten här. Men kommer det då utifrån? Strömmen kanske. Strömmen måste det ju vara. Ja. Eller hur? Det är vatten runt hela. Det här är ju ett läskigt rum. Alltså det är ju inte trevligt. Alltså kolla spindelnätet. Åh herregud. Nej, det är ingen sändning här nere. Nej. Ska vi testa den andra då? Röstsmemon. Ja, det kan vi prova. Röstmemon funkar ju så att vi spelar in. Vi ställer en fråga och lämnar lite utrymme för en eventuell ande att svara. Och sen spelar vi upp och ser om vi får igenom rösten. Alltså, premissen är ju att andar har lättare att kommunicera via elektriska verktyg än som vanligt. Men jag måste bara fickla lite så jag ser.
Okej. Det är svårt också eftersom pålandet kommer att störa ut. Så vi får ha det i beräknandet när vi lyssnar sen. Finns det några andar här? Är det någon som har arbetat här som är kvar? Är det någon som vill prata med oss här ikväll? Finns det några andar här? Är det någon som har arbetat här som är kvar? Är det någon som vill prata med oss här ikväll? Nej, jag hörde ingenting. Finns det någon med oss här? Ja, men då kan vi som sagt när vi kommer upp här testa just se våra fotavtryck. Ja. Då ska vi se. Jag bara kollar ut här. Om vi går längs med baren. Ja, just det. För där är det inga steg, va? Nej. Så jag går närmast, du går i mitten och du går längst ut. Så att vi går på rad. Fast där är det också ljus så det kanske inte syns sen. Ja, men Vi går här, rakt fram här. Släckte vi inte ner det? Släpper det inte här? Nej. Nej. Om vi går fram till ballongerna då? Ja, om vi går på rad så här. Ja. Så går vi rakt fram. Ja. Okej. Då försöker vi dra ner tårna ordentligt. Det är inga spetsiga. Nej. Jo, dina va? Jo, det är mina. Ja, jag ser en spets där. Också. Det är mina. Ja, Hur kan de bli spetsiga? Här ser du med ja, dig. Det är mina. ja, där. Ja, det var ju synd då. Ja, men då Varför har vill jag vi ha det coolt? Ja, men det är ändå skönt att kunna utreda. utreda. Utrett det. Det Ja. var inte Nej. liksom. Det menar. Precis. Ja, men det är skönt. Ja, Då vet vi. då vet vi. Vi hittade ju de här fotstegen för ett tag sedan. Så här dammiga fotsteg som ledde från källaren och upp och runt där på entréplan. Men nu så var vi nere i källaren och undersökte lite där och sen så gjorde vi ett test för att jämföra med våra egna skor. Och det visade sig att det var våra egna fotsteg helt enkelt. Okej, så vi har spenderat nu 10 minuter och känna in var och en på varsitt håll. Men vill ni berätta vad ni kände? Vill du börja, Tina? Ja, jag kan börja. Nej, men alltså jag kände första vibrationer i golvet kände jag. Men jag vet ju inte var det kommer ifrån. För jag tänker det var ju ett vattenfall här ute om det är någonting. Men jag kände liksom i golvet att det vibrerade. Och sen hörde jag ju ljud. Alltså jag hörde det knäppte ju ganska kraftigt i trappan där. Och sen hörde jag 2 visslingar. Någon som visslade 2 gånger. Ja, men jag hörde också. Det lät som visselpipa vid 2 tillfällen. Faktiskt. Första gången lite längre och sen andra gången väldigt lite kortare. Och så knäppte det ju mycket knäppningar här idag. Ja, det är ju mycket ljud. Så. Jag kände inte vibrationer men jag kände mer som ett gung. Men som att någonting rörde sig lite. Och sen förnimde jag ju de här maskinerna. Alltså där, de här liksom. Att man hade det. Men det kan ju vara så att man känner, för man vet ju att det har varit lite. Men just de här ljuden liksom på något sätt. Förlåt. Ja, men jag kände också så. Men jag föreställde mig det nog mer just eftersom att jag vet vad som har varit här. Det var nästan som man typ kunde föreställa sig någon gå där och övervaka alla. Någon så här ledare, liksom, någon chef som går där med visselpipa och bara håller koll på alla. Ja, verkligen. Jag kände inte någonting. Nej.
Absolut ingenting. Det kändes snarare som att alla de här events och sånt har liksom filtrerat bort lite historiens energier. Däremot så fick jag en känsla att vi ska ner. Ja, det känner jag också. Vi ska inte vara här, vi ska vara där nere. Och vet du, jag tänkte på det också. Jag tänkte att vi ska testa Ouija-brädan där nere. Det ska vi göra. Ja. Så jag har ju känt från vi klev in i de här lokalerna, där nere är det händer liksom. Hörde Nu du måste vi- knäppningar nu? Ja, det knäppte som bara den här när jag kom. Nu kollar vi. Det är det här lätet. Nej. Dörren? Va? Nej. Det är det här jag hörde. Nej, lägg av. Och fy fan om det är det. Lägg av. På fullaste. Skojar du nu? Knäppningar hörde jag. Var det dörren? Det var det här jag hörde Ja, 2 men det- gånger. Har vi några andar här? Vi kan dels prata genom planchetten men också ge utslag på mätarna. Du är ju smooth. Just det. Få dem att lysa rött. En gång till tack. Kan du få alla lysa samtidigt? Så rör sig hela tiden. Titta nu. Se. Det har hänt så otroligt mycket. Jag tappar nästan orden. Alltså Ouija-bordet, det har gått, alltså vi har inte fått några ord sådär, men det har rört på sig så otroligt mycket. Alltså någonting jag tar med mig från den här kvällen, det är hur man kan komma till ett ställe som inte har någon historik kring det här och bli så överraskad över hur mycket vi har varit med om. Jag kan inte släppa det. Det är så häftigt.